välja vilken sorts hund jag ska önska mig. Det är ett enormt ansvar att ha en egen hund. Och du är alldeles för liten. Tänk att man alltid får höra att man är för liten. För liten. Jag vet att jag är liten nu, men snart så blir jag stor. Fast jag växer alla andra blir jag någonsin stor nu. Upp med ankaret! Det kan ni glömma. Varför får inte vi vara med? För ni är för små. Hej Alfons. Det är han, trollkaren. Är du en trollkar? Abel, sabel, krikalabel. Jag undrar om du skulle kunna trolla fram en liten hund till mig. Kom tillbaka imorgon, så ordnar vi det. Du och jag dansar när vi har tanken. Du och jag simmar som fokusar vatten. Du och jag klättrar högst upp i träden. Vet du varför du inte tror på trolleri? För att det inte finns. För att någon aldrig kan trolla fram pengar ur din näsa. Men jag vet när han nog... Vad är det här nu då? De är mina! Den biofilmen vi har sett. Hokus pokus Alfons Åberg på bio den 23 augusti.